wonderful accent. Texas? Sweden. Well, then welcome. After you. Igår låtsades jag att jag sov och såg Peter titta på mig genom en springa i dörren. Under tiden hävdar han att vi är ensamma på ön och att de andra gästerna kommer att anlända om några dagar. Gracie, what are you doing here? Eve, this is my dear friend Grace. Grace, this is Eve. Keep an eye on him, okay? Seriously, he is very dangerous. Real weirdo. Shall we? Yes, we shall. Här tar våren aldrig slut. Och ibland reser sig håret på mina armar. Utan någon egentlig anledning. I want to go. We just got here. God. Just beautiful.